Hej alla babes! Klockan nio ikväll, fattar ni? Det äntligen premiär för det helt fantastiska programmet Camping Queens. Då får ni se hur det såg ut när jag och min nya bästis Mr Tony Irving åkte runt i Swedenland i en husbil. Men ni fattar liksom, jag i en husbil. Ni får se kändisar, lägereldar, vi kommer att prova på både friluftslivet och ascoola outfits. Ja men ni hör ju, det här får ni inte missa. Så kolla på sjuan klockan nio så får ni se både mig och Tony. Vi ses!